Hej ärade underbara. Tack så jättemycket att vi är bjudna här. Och mitt namn är Ditta av Gudalandet. Och Gudalandet är ett världsordning, ett kärleksordning. Och ni hittar det på webbsidan loveorder.info. Och i Sverige, kärleksordningens urfolks monark finns det. Och han heter Leif den Förste. Och han har webbsidan mss.lege.net. Monarkin, staten Sverige, som återupprättar folkstaten Konungariket Sverige, som har blivit stulen från folket genom infiltration av främmande makt och övertag av våra statsorganisationer. Så dessvärre så befinner vi oss just nu i en bedrägerisimulering. Och allt, så gott som allt numera, som sägs av myndigheter är tyvärr en fientlig bedrägeri mot statens, Konungariket Sverige, medborgare och urfolk som finns här i Sverige och i alla andra världens länder. Och det har ju kulminerat nu med det här covid-operationen som är egentligen en militär kupp. Där de som redan hade övertagit världssystemet genom teknik och digitala vapen, de vill nu verkligen införa sina tekniska gadgets för att totalt styra mänskligheten. Och de vill inte vänta längre. Så de har faktiskt nu påvisat. Och vi har väldigt litet glapp. Där vi nu har möjligheten fortfarande att avslöja kuppen. Och få tillbaka mänsklighetens, medborgares och urfolks makt. Men vi måste agera skyndsamt. För ifall de lyckas med att införa de här giftiga vaccinerna, så kommer det vara för sent. Och jag kommer berätta till er nu vilka metoder vi använder för att inom loppet av några månader kunna etablera vår makt och kärleksordning. För egentligen är den här covid-kuppen helt underbar. Den är så otroligt jobbig att människor har börjat vakna. Och de letar svar och de kan hitta dem nu. Men det räcker inte att bara vakna. Man måste börja arbeta med att etablera kärleksordning. För den kommer inte så där av sig själv. Och det räcker inte att prata problem. Och det räcker inte heller bara att titta att andra ska fixa. För det kommer inte bli så. Varje människa måste ordna sitt liv. Och egentligen så är metoden inte svår. Men man måste göra just rätt saker. Det finns inte tid för att slösa bort tid på verkningslösa metoder. För det första, det som Gudalandet erbjuder är att alla människor är världens krona. Varje människa är heliga världens krona. Det värdefullaste som finns. Och vi avslutar guld- och silvertiden, krigstiden. För när människan är det värdefullaste som finns så kommer inte någon behöva kriga. För det, man förstör ju inte det värdefullaste som finns längre. Och man behöver inte heller skriva någonting. Och därför, här är en liten bok med vita blad. För vi vet sanningen utan att säga någonting. Den är i vår hjärta.
vi som är kärleksfulla människor. Så det är inga skrivna ord får skilja oss åt. Och inga sagda ord får skilja oss åt. Nu ska vi älska varandra. Vi ska älska mänskligheten. Vi ska älska alla gudarnas arter. Men vi ska återskapa så som gudarna har lagt fram för oss. Så att alla urfolk ska ha sina geografiska områden där de kan blomstra och bestämma. Så att varje etnisk grupp ska bli mäktig igen. Att det ska inte bli någon världsmaffia som beslavar och avrättar. Så som de gör nu. Och jag vill ge den här lilla boken till världen här. Om du kommer fram. Ja. Jag kommer inte stiga upp om du börjar komma här. Varsågod. Tack så mycket. Och den är ju symbolen för att på den tystnaden som gudarna gör helig. Det är tystnaden som är kärleken. I tystnaden och i kärleken finns sanningen. Men det kommer ju bara när man har skapat, när det finns de vise som kommer ju nu att avlägsna nazisterna och massmördarna från makten. Och, men för att nå dit så behövs ord. Och det behövs omyndigförklaringar av de våldsamma. Det som vi inom gudolandet gör, vi omyndigförklarar de som vill skada andra systemiskt. Men där finns det också behov av det kommer fram hövitsmän, sheriffer, och hjälper att avlägsna korporationsledare, de här narcissistiska korporationerna, de här döda juridiska personerna som är odödliga. De har gjorts helt orättsenligt odödliga, och människan har förklarats till person, vilket är bedrägeri. Vi är människor. Vi är levande människor. Och de här reglerna som de har skapat för personer som är företag som de har privatiserat. Våra namn har de stulit och registrerat i The Crown Corporation. I maritime law. Och nu drar vi in alla de här maritime law personerna på the land of the, på the law of the land. På marken. Så de inte lost at sea, försvunna i havet. Och alla ska börja leva i kärleksordningen. Och hur uppnår vi det? Det är faktiskt inte så enkelt. Och där behövs det en hel del ord. Så här finns en pärm med proklamationer. Så jag startade Gudalandet, proklamerade Gudalandet 2017 genom en enkel blad, proklamation av mitt världs regering. Jag är regering av världen. Någon sorts imperator. Jag proklamerade det här på en A4. Och sen krönte jag en man till diark. Så vi är nu en diarki. För så har ju våra förfäder haft. Att det är en man och en kvinna. Det är en gudomlig ordning. Det är en kärleksordning. Och inom den här tvåsamheten skapas det ju barn. Och kärleken är ju så gudomlig att den ger sån energi. Och den är ju av skaparen
att skapa naiven till oss. Den dualiteten. Så vi har diarki och samma leif av gudalandet som är Sveriges monark, urfolksmonark. Han är diark i världsregeringen. Så vi är en par som har tagit ansvar att vi kommer älska varenda människa på hela jorden. Vi lovar det. Och vi kommer se till att det blir den mesta möjliga lösningen, bara ifall vi får makten såklart, över varje människas situation i det läget. Och vi har länge tagit reda på sanningarna. Och vi är kunniga att etablera kärleksordning. Och vi är lojala varje etnisk grupp. Och deras makt i deras ursprungsländer ska återetableras. The title of indigenous people to their lands är tillbakataget. Och alla personer som har varit förlorade i havet är dragna på land nu och har återfått sina mänskliga rättigheter. Och de är tagna ur Vatikanens slaveri och avrättning som pågår nu i covid-tiden. Men nu är det till varje människa att ta makten och etablera den på varje plats. Och det gör man genom att etablera urfolksföreningar. Och det är bra ifall ni kan i dessa krigstider som nu skriva stadgan för dessa urfolksföreningar. Trots att de är inte nödvändiga, inga ord behövs. Men eftersom det är krig och vi är under attack, så hjälper det faktiskt ifall man skriver stadgan till sin urfolksförening och visar till de som beslavar oss. Nej, vi är inte. Vi har inget avtal med er. Vi har egen urfolksförening. Och de regler och lagar som vi i vår urfolksförening bestämmer, de är högre än grundlagar i den stat som finns. För urfolks föreningsmedlemmarnas föreningsbestämda lagar är primära på den marken där deras förfäder har bott. Och det är urfolk som har rätt att bestämma där. Sen är det ju såklart viktigt med att återetablera de befintliga staterna. För de är också stulna av det här bedrägeriet som har arresterat människor genom covid-bedrägeriet. Och man behöver faktiskt återetablera staterna. För varje stat är övertaget av en affärsbolag. Och de är alla registrerade på Duns & Bradstreet, på upic.de, på dnb.com, SIC code. Så det är internationella romerska lagar som används just nu mot hela mänskligheten för att beslava och avrätta största delen av den. Så dessa romerska lagar är helt av oss, gudalandets diarker, proklamerade att vara kriminella. Hela juristkåren är avsatt som pedofilkannibal påvens armé som verkställer deras brott mot mänskligheten. Och på varje plats, varje människa ska etablera urfolks domarringar. Och det är varje domarring, vad den bestämmer, är högre än allt annat. Ens vad staten säger, vad polisen säger. Ifall det finns urfolksdomarring, det är högre lag än statens. För staten finns just nu inte. Det är affärsbolag. Utländska affärsbolag som alla arbetar med falsk dollar, digital automatiserad vapen. Som just nu övergår till blockchain. Som
drivs av en kvantumdator. Av en grupp av tyranner som planerar avrätta 7 miljarder människor. De planerar driva det från satelliter. De kommer stänga alla banker och det här blockchain-systemet kommer att drivas från satelliter. Genom 5G som kommer stråla människor och lågkoka dem. Och det kommer att finnas drönare och Boston Robotics Transformer-robotar som är halvt klara redan. Det här, människor tror att det kan inte stämma, men tyvärr, this is how sick they are. Det är helt, de har använt hela teknikutvecklingen för att ta fram massa gadgetar och militärteknik mot människor. De håller på att skapa robotar mer för att förgöra människoarten. Och de här narcissisterna behöver ju faktiskt avsättas. Så, men. Vakna. Ni måste organisera lokala sheriffavdelningar. I Sverige kallas de för hövit män. I gammal vikinga svenska. Och för att ha hur man avslöjar det här lokalt på lokal nivå, så behöver man lämna in till lokala polisavdelningar, kommuner och alla myndigheter begäran att de verifierar och validerar sin verksamhet. Att de påvisar sina avtal med medborgarna av staten Konungriket Sverige, med urfolk. Förresten, urfolk i Sverige är även germanerna, vilket döljs. Germanerna är den största urfolksgruppen och de har lämnats utan några rättigheter. Vilket är faktiskt på grund av att i 100 år är det bestämt att germanerna ska steriliseras. Därför att det är en stark folkgrupp som har varit ledare i världen. Och genom 5G och genom vacciner steriliseras både germaner och de flesta etniska grupper som nu ska vara försvarade med den här metodiken. Så ni lämnar in begäran att de här företag ska påvisa sina avtal med urfolk och med medborgarna. De har inga avtal. De är helt avtalslösa. De har inga fullmakter att bedriva sin verksamhet. Att de säger att de har valts in genom val är ett lögn. Alla val har varit bedrägerier. Så genom verifiering och validering avsätter ni dessa massmördande bedragar arméer. Och det är jätteviktigt då att ni har de här föreningskärnor på varje lokal plats. För det behöver ni en enkel bokföringshäfte där ni skriver in era lokala människor som vill arbeta i föreningen och få tillbaka sina rättigheter och rädda sina barn. Och ni registrerar dem i er förening och er urfolksförening är det mäktigaste som finns. Men först och främst måste ni förstå det. För så länge ni inte förstår det så kommer ni vara kuvade och ni kommer ge er för den här främmande mördarmakten. Vi är de kärleksfulla. Vi är gudar givna till mänskligheten. Och genom vår kärlek talar gudarna. Så länge vi känner, ni känner vår kärlek, så finns gudarna och de kommer försvara oss. De kommer hjälpa oss. De kommer föra oss samman, oss, de kärleksfulla. Och vi kommer vinna det här slaget mot robotiseringen och Skynet-övertaget av mänsklighetens
resurser och massmord av våra barn. Det kommer vi inte tillåta. Och för att kunna ordna urfolksbanker och banksystem så har vi stadgar för det. Det finner ni på loveorder.info. Det finns stadgar för Indigenous World Order, Indigenous Human World Order, Bank of Gotland. Det finns stadgar även där för Indigenous Human World Order, Court of Gotland. Ni finner där på 70 sidor hela upplägget på engelska, men det behövs översättningar till varje språk. Så aktivera människor. Eller använd engelska. Och glöm inte säga att allt det här gäller även om ni inte kan orda det. Ni kan peta bara på webbsidan loveorder.info och säga att diarken av gudalandet försvarar era mänskliga medborgare och urfolksrättigheter. Ifall inte ni orkar själva. Och ni får skriva till oss, där finns kontaktuppgifter. Sen finns det ett häfte som heter The Rights of Godlanders. Och där finns 14 strålar av rättighets diverse aspekter. Där ni alla är försvarade. Alla era rättigheter är heligt etablerade av oss där. Ni har otroliga rättigheter ifall ni kollar dem i The Rights of Godlanders. I alla 14 områden som täcker allt det väsentliga för en människa för att vara hel, lugn och trygg i sin födslorätt, landsrätt och tystnad. Så vi slipper vara så stressade och förlora oss i ord som är så olika på olika språk och som är så jätteolika beroende på hur man definierar dem. Och det är därför behövde vi utropa oss till imperatorer av världen. För att vi skyddar alla. Och ni behöver inte prata så mycket. För vi har sagt jättemycket redan på videos. Ni kan kolla videos. Och vi kommer hantera det här med ockupationsgruppen. Med gruppen som har tänkt att eliminera cirka 7 miljarder människor inom 5 år som kommer. Det här massmordet kommer vi att arbeta med att stoppa. Men utan er arbete, vi kommer inte lyckas. Det är ju faktiskt helt givet. Och vad är det ni kan göra? Ni kan börja använda gudalandets återetablerade finanssystem som användes faktiskt i hela Europa under vikingatiden och jättelänge. Och det hette Tallystick på engelska. Eller på svenska heter det Birka. Det finns en ö vid Stockholm. Och Stockholm heter Stockholm. Just för att det är Birka vid Stockholm. Och det är Stock som är en halva av en tallystick-uppsättning. Stock är den tallystick-halvan som är värdegivarens. Halva. Och när man kliver en häggkvist som är det här, då är den här ojämna sidan som motsvarar ju bara den andra sidan. Så då går det inte att falsificera. Och det här är ett avtal mellan två parter. Och här kan man rista in så som vikingarna gjorde, vilket är beskrivet mycket fint
i fornvänden som ni hittar på webbsidan. På Google, ni kan googla fornvänden. Det heter karvstockar. Eller birka, eller pirka på finska. Och de användes, och här finns det bilder. Och ni har fått uppsättningar, ni kan läsa noga hemma. Här finns det de här träpinnar, flugna. Med diverse anteckningar på dem som kunde innebära, korset kunde innebära på den att det var hästarbetsdagar hos Herren, eller mansarbetsdagar var raka streck som var graverade. Och det här är en mellankunglig karvstock från London, där det redan då cirkulerade diverse avtal mellan monarkerna. Eller diarkerna, eller diverse andra former av ledning. Men det är klart, så har det att göra också med att det finns här det här att människan är det värdefullaste. Och ifall människan själv tillverkar sina karvstockar, då påvisar det sin suveränitet. Men ifall andra förvaltar dina karvstockar, då är det lätt glida i att det blir människohandel. Så som det är nu fullt ut. I denna tid pågår alldeles okontrollerad av människor själva människohandel. Genom att människan vid födsel av sjukhuset registreras som person och firma. I Vatikan Business Världs. Affärerna. Och därför, genom återtag av finanssystemet med karvstockar, birka, tallystick och även rent symboliskt med trämynt som vi tillverkar. Med runor ingraverade eller påristade eller påritade. Och runkomplekt, World Indigenous Runes, WIR, är valutan av Indigenous World, Indigenous Human World Order, Bank of Gotland. Och precis som i den här ordningen är det val utan valutan som vi har proklamerat. Ifall ni är gudaländare, ni får använda vår WIR, World Indigenous Runes. Och vi står för dess laglighet och motsvarande till människors och urfolks rättigheter. Och vi har skapat även checkar med WIR. Som ni kan fylla in varje månad och påvisa att ni är levande människa och inte påvens personslav, firma som de gör diverse fruktansvärda affärer med. Och ni kan lämna in det här till er lokala socken, ekonomichef och begära konvertering. Men ni måste begära det, ni måste fylla det, det tar en kvart i månaden. Så borde ni få 10 000 svenska kronor motsvarande. Och det är urfolkscheck. Men sen, det är ofta er att etablera medborgarcheckar. Och få medborgarcheck också konverterad. Plus professionell check. För arbete som utförs. Och nu i övergångsperioden kommer det bli jättemycket arbete. För att våra älskade medmänniskor ska inte dö nu under den här samhällskraschen som pågår. Måste vi faktiskt
knyta avtal med alla lager. Vi måste ordna att affärerna har alla varor till varje människa. Vi måste fördela resurser. Vi måste skapa kuponger till basala varor så att ingen lider och startas inga hotfulla situationer. För de uppstår ju när vi inte har fixat kuponger för basala varor. För när människor inte har basala resurser, då går de ju och blir våldsamma. Och det är ingenting som är onaturligt, det vet ju alla. Men vi har nu, kommunerna är helt ansvarslösa. De har absolut inga avtal med affärerna. Och genom covid skapas konstlad brist på resurser. Många, till och med basala köttfabriker, stängs ner med lögner om covid-sjuka. Och covid-testerna, de är helt falska. De påvisar ingen covid-19 sjukdom. Det här är PSYOP. Det är militär operation. Och covid-19-tester har tillverkats i minst 3 år innan det utlystes. Det kan ni se på World Bank Trade statistik. Bara sök covid-19-test kits. Miljarder har västvärlden spenderat på att tillverka dem. Så det här är väldigt litet, högst ett halvår har vi. Ifall vi nu inte agerar och börjar använda de här metoderna, kommer mänskligheten att avrättas. Det är mycket allvarligt. Det här är inte bara fascister som tar över. Fascister börjar vara lokalproblem. Det här handlar om att de har arresterat hela mänskligheten. De har glidit in under huden på varje människa med sina system. Och de har stulit all mänsklighetens resurs. Matris. Och de anställer de bästa människorna för att ljuga för alla. Och driva in alla i fällorna, där de kommer avrättas. Det är läkarkåren, det är lärarkåren. Hjälp. Det är poliskåren, det är advokaterna, det är domstolarna, fastighetsförvaltarna. Alla är helt förvirrade, förvilseledda. Så det är mycket jobb. Vi kan inte bara slappna av och bara börja tänka bra tankar eller vara trevliga mot varandra. Vi behöver genomföra det här återtaget av alla dessa arbetskår. Vi måste sätta upp protokoll till varje arbetskår. Vi måste begära att de knyter avtal med urfolksföreningar. Och vi måste begära att de här psykopaterna som är biorobotiserade och ledda av Mastercard, Visa-kartägare, att de avsätts, de måste avsättas. Och men ni måste verkställa urfolksföreningars beslut. Det är upp till er. Ifall ni inte kommer bli försvarare av sina familjer och mänskligheten, kommer inte mänskligheten att bli räddad. Sen vill jag bara visa till er det här med 5G. Så behöver ni faktiskt mäta strålningsnivå. Ni behöver köpa mätare. Åtminstone en i kvarter som går runt. Ni måste samla ihop. Och ni måste stänga av era mobiler
mobildata, wifi. Ni måste stänga av era modem i hemmet och skydda de små barnen, de små liven som steriliseras av all sån där mikrovågsteknik. Mikrovågsteknik är det moderna avrättningstekniken. Det är den moderna atombomben. Och vi alla betalar själva för det här avrättningsinstrumentet. För det är ju mobilräkningen man betalar först, eller hur? Och vi måste begära att de här mobilbolagen ska avskilja 5G-tekniken och den ska inte ingå i våra räkningar. Det kan vi göra, vi kan skriva och begära. Och vi måste återupprätta fast linjetelefoni i varje hem som strålar ingenting. Och barn ska inte ha några plattor, de ska ha notebooks som är bredbandskopplade och all wifi avstängd. För det är faktiskt så att just nu kokas barn och de är dessvärre även hypnotiserade av den här tekniken och de håller på att bli någon helt annan sort. De kommer inte bli fullt ut människor ifall de växer med det här handikappande instrumentövertaget. Så det är upp till oss, mammor och pappor, att rädda mänskligheten. Och det är ungefär det jag ville säga. Och ni får chans att fråga någonting. Eller var det rätt? Det gick att förstå det mesta, eller? Det tar en stund att smälta det, tror jag. Ja. Men jag tänkte det här med, finns det skydd man kan skydd? Skydd? För wifi, alltså finns det så plattor eller någonting man kan sätta kring? Det säljs sådana saker, men ja. Du förstår ju ifall den kommunikationen fungerar, då ja. Strålar det. Ja. Mm, så det säger sig själv. Nej. Det är bara, egentligen så är det bedrägeri. Okay. Och det ger dig falsk säkerhet. Okay. Jag såg Anders Sydborg visade att man kan ställa in sina mobiltelefoner på 2G. Och han kollade och mätte... Ja, absolut. Och det är oskadlig strålning på 2G. Mm. Så ja, man kan det är det bästa läget. Absolut. Mm. 2G, men då är det inte lika bra. Och 3G är okej. Okay. Ja, men 4G ja. Och 5G, det är skadligt. Ja. Och så sätt på den när du behöver det, inte hela tiden. Inte hela tiden. Så man stänger av på nätet. Och försök, och man ska ju... Man ska verkligen försöka komma bort från mobillivet. Ja. Man kan ha den på flygläge hela tiden och sätta på när du behöver det. Mm. Men det strålar det också har jag hört. Ja, jag har också hört det. Ja, det är skillnad. Även om man stänger av till med. Ja. Så det är stor skillnad. Mm. Om du har det på flygläge, det strålar så gott som ingenting. Aha, flygplansläge. Du kan kolla det efteråt. Ja. Jag har ju instrumentet, ja, ni kan uppleva det nu. Jag har strålningsskyddsplatta på min mobil, så jag ska kolla om det är intressant. Mm. Hur mycket det hjälper, ja. Ja. Ja, mer och utan. Utan, ja. Ja, jag också, det ska vara kul att se. Mm. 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 Ja, vi måste ta tillbaka våra rättigheter som människa, våra människa. Ja. Att få leva som människa. Fria människor. Fria, kreativa. Jag är inte riktigt säker på begreppet fria, för det är också lite vilseledande. Vi ska ju inte vara fria från våra ansvars och beskydda oss själva, vår familj, vår folk och vår mark. För allt det här med fria har skapat precis vad de ville. Ingen försvarar någonting. Så... Frihet under eget ansvar, tänker jag på. Så jag är inte säker på det med fri. Fria. Jag är inte fri människa på det viset. Jag har totalt ansvarstyngd.
Däremot så får ju ingen beslava mig utan att jag gör ett avtal med den människan. Eller jag väljer fritt att tjäna någon. Mm. Och det är ju då avtalsfrågan. Mm. Att ha att ha valda avtal. Ja. Kärleksfulla avtal. Jo, men om vi ska kämpa mot de här förslagarna som du säger, då måste vi återta vår fria människor. Vi måste återta vår makt. Makt. Jo, men som människovärde. Alltså, det finns ingen människovärde i det samhället idag. Eftersom allt håller på att bli det. Det finns slavvärde. Ja. Och det är det jag menar med att vara fri, att i människan. Jag förstår vad du menar, men ska vi att vara maktmänniskan skulle jag snarare säga. Avtalsmänniskan, suverän människa. Ja, okej, den suverän. För att vara fri är faktiskt ett stort vansinneshandling. Illusion. Och för egen illusion. Ja. Och kan vara, om man är fri så har man inget. Då är man fri. Man kan ju sätta ordet fri i så många olika kontexter så att det är så stort område. Definitionsområde. Ja, absolut. Så att, ja. Ja. Men just nu behöver vi mera ha det här avtal, makt tillbaka och att jag som politisk människa, jag ger inte bort min röst till någon. Jag är inte omyndig. Och ingen... Jag går inte till val heller. Mm. I det här bedrägerivärlden som vi lever i nu. För ifall man går en gång på 4 år till val, så har man gett bort sin röst, kan de säga. Mm. Och de kan säga att då har politiken rätt att bestämma över dig. Och det, därför får man faktiskt inte gå till val innan avtal är knutna. Varje människa ska återetablera sina levande människas avtal med all makt som finns. Tänker du att det är någon form av folkting det här som du pratar om, det här som har varit? Urfolksting, medborgarting, mänskliga rättigheters ting. Gör vad ni vill, men gör det. Precis. Må det bli så. Har du hört talas om att det finns ett folkting redan? Jo, vi skapat. Har det. Vi har det. Ja, Mikael Nordfors har skapat ett folkting på nätet. Där vi kan gå in och göra det vi, göra våra val och skapa våra avtal med det vi vill skapa avtal med. Härligt. All ära till Mikael Nordfors. Mm. Men all ära till vår urfolksmonark, Leif den första av Gudalandet. Lär känna honom på mss.lege.net. För han har faktiskt gett sitt liv till det här. Mm. Det är tungt att vara urfolksmonark i Sverige. Mm. Ett land som är en av de allra viktigaste i världen för att skapa kärleksordning i världen. Mm. Och vi har gjort det här tunga arbetet nu. Mm. Och nu kan ni ju använda det. Mm. Och det är kort om tid, så ta er tid, för vi ska vinna nu, eller hur? Absolut. Ja, men vi kan vinna. Må det bli så. Ja.